Ja, eh, mycket text att läsa. Så är det ibland med nationalprov. Eh, som ni ser här, det kommer från nationalprov. De har ändrat bara text då. Men i princip det kommer från nationalprov. Eh, 26 för matematik 2B, matematik 2BC, men matematik 2A, matematik 2C, 25. 25. En varg har blivit skjuten av en tjuvskytt. Ditt uppdrag är att fastställa tidpunkten för Oj, det döden. Eh. För att bestämma tidpunkten för vargens död mäter du dess kroppstemperatur vid två tillfällen. Den första mätningen gör du 21.00 den dag vargen blev skjuten och vargens temperatur är då 28 grader. Tre timmar senare mäter du vargens temperatur till 25,6 grader. Omgivningens temperatur är hela tiden omkring 0 grader. Du antar att kroppstemperaturen efter vargens död avtar exponentiellt med tiden och att en levande virus temperatur är 36,9. Jo då. då ska vi titta. Eh, som ni ser här, när jag har förberett det exponentiellt, så det måste vara exponentiell Så vi ska använda. Men vi kan säga att eh, 21 är 0. Alltså den tidpunkten som vi hittade, eller du hittade vargen. Och det var 28 då, grader. Och sen tre timmar senare. Tre timmar senare. Eh, jag skulle använda eh, minuter istället, inte timmar. Så jag skulle använda 180 där, bättre för mig. Ja, därför att senare så kommer vi använda minuter kanske. 180, 60 gånger 380. Och det var, den har 25, till 25,6 grader. Eh, Okej, okay. då kan vi använda, den här är x och det är y. Det är samma här, det är x, det är y. Så kan vi använda båda de då. Första punkten säger vi i R28. Är är det är hela tiden noll, så vi behöver eh, inte råa oss om omgivningen på något sätt. Inte samma som den i tillämpningarna att omgivningen är 20 så den kan påverkas. Men just när det är 0 så 20 28 minus 0 är det och 28 ändå. Eh, då har vi eh, C multiplicerar med A upphöjd till. 0, eh, alltså tiden är 0. Så det här är 1. Så har vi C som är 28. och Då kan vi använda nästa punkten, så har vi 25,6. inte 2,56. 25,6 äh, no, är lika med 28. S, ja. Multiplicerar med A, det vet inte vi, en upphöjd till 180. Det vill jag använda ändå, eh, minuter. Så att vi behöver inte 28 där, så dividerar vi med 28. 28, så har vi A upphöjd till 180R. Och den här då? 25,6 dividerat med 28. Så att min A just nu, jag vill inte räkna på något sätt. Därför att äh, räkna ut någonting betyder att du förlorar du äh, mycket värde. En och, 180. En och 180 delar. Så att min a, min a, skriver jag a är lika med 25,6, det blir där med 28, upphöjd till 1 och 180 delar. Tionde delar. Tiondelar, mm. 180 delar, okej? Okay? Hoppas att jag säger rätt nu. Eh, och sedan... När man har, här är vår funktion nu, y är lika med 28 multiplicerar med 25,6 dividerat med 28 upphöjt till x den här gången. Därför vi har x då. 180 delar. Varifrån kommer den? Jag skulle visa till er om jag kan ta en ny bild. Jag vill inte visa här. Jag gör det så här. I är lika med 28, 28 multiplicerar med a som är eh, 25,6 dividerat med 28 upphöjt till en hundra och delar. Och sen hela den där är upphöjt till X. Och vi har så här A upphöjt till X, upphöjt till Y är samma sak som A upphöjt till XY. Det är det som jag har använt. Så ett gånger X är X. Det är därför att jag kom fram till den här. Då då. Eh, jag ska läsa och, det, och sen, vi vet att när det, när det är eh, tidpunkten eh, att man är levande, så har man 36,9 36, grader. har en varg. Och då har vi 28. Multiplicera med 25,6. Eh, 28 delar. A, ah, 28 delar. Upphöjt till X, 180 delar. Bra. Och den dividerar vi med 28. Då dividerar vi med 28. Då har vi 36,9 Dividerar med 28 är lika med... Här, som är lite knepigt nu. 25,6 att med 28. Då har vi upphöjt till hela det där. X 180 delar. Hur ska vi befria X då? Jo, det kan vi göra genom att ta lg till båda, eller log till båda. Så jag, sätter jag den. Och den måste gå ner. So, omega um, setter ini e, build do so komer then x komer niyo. o komer yog o kopiara, hopas yag no, kopiara so x hundra uh, o tiyan dalar mo sa so are lg lg 36,9 Dividerar med 28. Är lika med x. 180 delar. Lg. Multiplicera med lg. 25,6. kama med 28. Eh, kanske ni tycker nu att det är jättetråkigt att jag har inte räknat någonting. Eh, jo, jag, jag vill lära er att i högre matematik som Tydligen kommer ni att jobba med sen, därför att ni läser 2b, tydligen kommer ni läsa lite högre matematik sen, 3c eller 4 till och med. Um, ja, och det är en del av, som man ska tänka, att man behöver inte räkna min räknare tills det sista. Och då multiplicerar vi med 180, så att den här blir 1. Och här också måste vi multiplicera med 180. Så har vi 180 på äh, vänster nu Multiplicera med lg. 36,9. Dvd 28. Hänger den inte med? Pausa. Och sen analysera x. multiplicerar med lg. 25,6. med 28. När man är klart med den... Vänta bara, jag ska bara sätta in dem i rätt... Här är den. När man är klart med den så dividerar man med Lg25,6. Dividerar med 28. Varför det? Jag vill befria min ex fortfarande. Det är mitt uppdrag. Så Lg25. 6 dividerar med 28. Då har jag... Kanske det var mycket bättre om det är tre timmar istället. Har vi gjort, men det gör ingenting. Den här blir ett nu. Hela den där blir ett. Så min ex nu. Jag vill visa min... Jag vill visa min skärm. Så ser ni där. Så kanske det är lättare att se. Precis. Eh, så att 180... Jag gör så här. 180 multiplicerar med Lg. Av 36,9 dividerar med 28 och sen tar vi så. Sen ni har 1, 2, 3. Ni måste ha 3 här. Ett, 2, 3, ni måste ha 3 där också för att stänga eh, parenteser. Dividerat med LG, det är lika bra att beskriva det. LG, eh, 25, 25,6. Dividerat med 28. Och det ska vara negativ, negativ 554. Eh, minuter. Cirka då. Minuter. Och vi har vidare med 60. Så har vi negativ 9 timmar. Negativ 9 timmar. Eh, plus 9 gånger 60. Och 14 minuter. Så so, om um man har 21, man har hittat 21.00 minus eh, 9 timmar och 14 minuter. Och det är exakt samma att skriva det som 2059. Och då minus nio timmar och fjorton minuter. Så, så har vi tjugo minus nio. Då blir det elva. Och fyrtiofem. Kvart i tolv. Elva och fyrtiofem. Vargen dog. Vargen dog. Eller sköt ihjäl. Vad säger du? Det här ska vara 60. Förlåt. Right. Men Jag hade skrivit rätt svar men tänkte på 59. Hur kan jag tänka så? So? Det ska vara 60. Så so 60. Ja, det ska vara 46 en bok skriver 12 timmar. Eh, ta den. Det, det finns ett annat sätt att göra det. Jag kanske kan, jag ska göra det ändå. Med bokens sätt att räkna.